Idag går vi in i KABE-portalen. Kommer vi rakt in till KABE. Nu ser vi vad vi ska kika på idag. Euromobile. Vad säger du? Är det något som tilltalar? Nej. Liten känns det. Ja, jag vet inte vad det är för storlek på denna. Lite mindre kök, men det är ändå separat dusch. Men det är det här lilla kylen. Den lilla kylen är det. Den lilla kylen, konstaterar du. Ligger en duschhandtag. Och en frysen här. Frysfacket. Jag vet inte ens hur man... Så öppnar man det. Så öppnar man frysfacket. Ja. Sen här bak har vi toan. Ja, inte Nej, min smak. Inte min smak heller faktiskt. Jag skjuter framför. Toadörren går att öppna helt, ja. Och Nej, inte upp. Min smak alls. Nej, men för en liten kompakt bil med mycket funktioner. Inga garderober. Men visst. Den är byggd på Fiat-chassi. En 720 är det. Det var en 890. Han blir ju genast lite mer rymligare. Längre säte. Större sittgrupp. Större kök. Men här är gasolplattorna upphöjda. Det tycker jag inte riktigt om. Men här är ju Dometic kyl, frys och ugn. Förvaring under sängarna. Just. En hylla. Och leksaksmål. Oj, vilken bred dusch. Och toa. Med skåp. Och man kan stänga för. Mycket höga långbäddar. Ja. Och så jättefina garderober. Här och garderober båda sidor, ja. Separata där nere. Ja. Gott om plats i dessa. Ja. Det är det. Oj. Nej. Le Voyager. Ska vi gå in och titta på. Denna heter LVXH. 8,7 GIF, ja. Det är mycket symboler på den. Här har vi en hel elcentral utvändigt. EBL:en och säkringsskåpet och alltihop. Aha. Och den är då byggd på Mercedes. Den har inte laddplattan som vi har i kabeln. Detta blir ju rymligt när man kan vika upp bordet på det viset. Och en översäng. Har vi köket. Och kyl och frys. Ingen ugn förvaringsfack där uppe. Mm. Där har du förvaring. Och separat dusch. Jag gillar det träslag. Ja, det ser ju fräscht ut faktiskt. Kolla vilken trappa du. Toaletten.
Och den kan man stänga igen då. Och dela av. Ja, det var lite de pratade om. Så de kan köra ihop sängarna. Mm. Ja, en sån ja. Men då får man ingen... Man kan bädda här med. Man kan bädda här. Men du kan okay. köra ihop sängarna när du inte använder den sen. Ja, okej. Okay. Då får man en queensbädd. Det är ju bra att kunna välja. Ja, det är ju en hylla i mitten med stora fönster. Men de bäddarna är inte lika höga som våra. Vi ska titta i garaget, se hur det ser ut där. Här har vi då handfat. Toan. Och toalettskåp. Där är ju en hylla där inne med, ja. I hörnorna. Man har utnyttjat hela högtalare under. Ja, det var snyggt. Snyggt. Snyggt träslag. Lite, ser ut som lite levande. Och en dörr delar av. Ja, det är ju bra. Det är lätt att komma åt. Här under är ju lådor. Men här har vi ju luckorna i golvet här också. Men titta, två sådana stora. Mm. Under varje säng. Ja. Det är snyggt. Snyggt gör det. Jättefint. Vi kikar i garaget. Se. Ja, men det var väl stort. Ja. Det var det. Det är nog lika högt. Det är nog lika högt som vårat. Där är dusch i garaget med. Fast duschantaget inte är i. Sladdvinda. Men. Mm. 870 är detta då. 8,7 står det. Mm. Markisen ligger uppe på taket. Mm. Toakassetten där. I den luckan. Mm. Här har vi en lucka. Ja, det är till elkabeln. Som då går ut där under. Det tycker jag inte riktigt om de har en sån sladdvinda. Den blir ju aldrig utrullad helt. Eller då får man ju rulla ut den helt. Annars har man ju en sån här spole i. Men helt klart fint. Då har vi besökt Husbys Annika. Vi köpte en bok. Jag vill inte läsa. Inspiration. Du står här på andra sidan. Nu så... Ja, men du kan ju filma från andra hållet. Ska vi se. Så, den blev signerad direkt till Husbys Resa med Athena. Hon står på andra sidan här. Och säljer sina böcker, signerar dem. Ja, då var vi tillbaka till Kabes 860 imperialmodell. I framänden förarmiljön är ju samma som den vi har. Men det är nytt träslag, mörkare trä och vita luckor. Och lite längre, det är separat dusch. Ny köksblandare. Smalare klädgarderob här fram. Separat dusch här.
i mitten. Toan här med här i denna Cinderella toaletten. Lite mer skåp. Både över- och underskåp. Här är en avdelning. Och framförallt så är det ju klädgarderob. Varsin. Varsin sida. Men också försvunnit de överskåpen som var här ute. Längst in är det. Här är en liten hylla på var sida. Ser ut att vara annan rörelsedäckare med än den vi har. Motordriven, vad heter den? Man reser upp huvudänden. Större fönster på vänster sida än på höger sidan. Lite mer ljusinsläpp. Vi är på väg till oktoberfesten. Här är se hur det är. Det är kul. Ja, det är en bra start. Jag är insnöad för att ha skärbrädan till vänster om spisen. Och liksom den takten, det där är ju så himla mysigt. För det hade jag liksom mina kollegor
De satt ju där bakom i vagnen och så stod jag där och brassade. Och jag var ändå med i samtalet. Så blev det lite immigt ibland för det är ingen fläkt. Så man bara öppna upp lite. Men väldigt mysigt. Är det någonting du lagar i husvagnen som du aldrig lagar annars? Nej, och det, jag skulle säga jag har fått många frågor. Det, vad kan man göra i en husvagn? Jag tycker liksom egentligen att man kan skita det där med husvagn. För att det köket är ju lika bra som, alltså det håller ju. Är det så på riktigt? Ja men så är det. Ja. Och vi har ju testat, jag och Benny, min kollega, vi testar ju ugnen här rätt så skarpt. Ja. Just på jämnheten i ugnen. Och det bästa är ju egentligen då att man gör kanel. Alltså om jag köper en ny spis hemma, en ugn. Så det första jag gör är bara på kanelbullar. För då ser du, då blir ju, du ser exakt hur jämn ugnen är. Nu drog vi ett steg till och gjorde soufflé. Den är ju rätt avancerad. Men nu gjorde vi en hallonsoufflé i ugnen. Och vi var lite skeptiska i och med att det är en gasugn. Liksom. Men den är ju rätt så liten. Och vi satt, alltså det här är ju jag och Benny, vi satt och tittade, vi slängde in soufflén. Sen satt vi och tittade som på bästa sändningstid. Tittade vi in i ugnen och så sa vi båda två. Det var då, nu måste jag säga, det var då jävlar vad den reser sig snyggt. Och den bara skjutsades upp helt rakt, helt jämnt. Ja, det var bra TV alltså. Ja, bra. Men du, Tina, du använder ju den professionellt och bor ju väldigt mycket då i husvagn vid inspelningen. Ja. Hinner du med, eller vill du rättare sagt även ha det privat när du är ute och alltså semester med husvagn eller husbil? Nej, men det där är jobb. Ja. Däremot så är ju skåpisen är privat. Just det. Ja. Så skåpis är när man är hemma och den är jobb. Mm. Det låter ju kul vad hon är bortskämd med Mertösen. Ja. Nej, så att skåpisen är ju... alltså jag tror inte jag kommer kroka på den där och liksom kasa omkring. Är det det som är det jobbiga, att ha något efter sig? Ja, det är jobbigt att ha något efter sig. Jag gillar inte svansar. Nej. Är du duktig på att backa? Nej, men det behöver man ju inte heller, för den rattar ju in sig själv. Den är ju en sån fjärrkontroll, tror jag. Ja. Så det behöver man inte. men vad är det inte det? Jag vet inte vad det heter, men man... Ja, fjärrkontroll, ja. Ja, den kör ju också. Den sköter ju sig själv. Den är jättebra, ja. Det är Håkan, han är chef. Den är jättebra, Håkan. Men skåpisen är ju liksom, det är en helt annan grej. Skåpisen är ju det är något coolt med den. Och jag kan säga, alltså som nu i sommar, jag har ett sånt fantastiskt minne med den vagnen. När jag och min väninna, vi åkte och såg Lisa Nilsson, sov över, drack champagne. Vi satt där med benen upp och tittade ut över. Alltså det var så vackert. Och sen gick vi och sov hur gott som helst. Vi hade druckit lite champagne. Och sen så på morgonen så åkte vi iväg och så åkte vi ner till vattnet och badade. Och det är just det som är med den. Det är att man kommer iväg så snabbt. Du blir ledig så snabbt i den. Och det är liksom... Få grejer som faktiskt, som jag är så här, nästan en religiös upplevelse, att man bara, jag och mannen, vi tog den och bara var en kall öl. Vi åker bara ner till en vacker parkeringsplats och bara sätter oss. Sådär, på väg till liven med Peter Sjöstrand. Livet på utanför scenen. Får vi se, det blir nog skoj ikväll. Och sen är det ju... Mycket inne på området med. Det är dans och det är oktoberfest. Vi får se var vi hamnar. Hon är ivrig nu. Nu ska jag iväg. Hej. Hej. Hon har bråttom när vi går nu när vi är båda. Här har vi gänget. Hallå! Tack! Kultmuseet är här. Och sen därefter avslutas kvällen på den barn som heter Loch Ness i Karlshamn. Där med Heldiga och fiffiga Thomas. Vad ska vi göra utav honom? Ja, det vet vi 17. Det är uppfinna jocken, vet du. Ja, verkligen. Så
så har ni problem att sätta in på hans kanal. Han har så mycket grejer. Han har lösningar på allt. Han har allt. Han har lösningar på precis allt. Ja. Vi satt just innan liven här diskuterade en bil som hade en lösning. Och det sa Thomas att skulle han göra en film på nu. Fast han skulle bara förbättra den också. Det var inte så han skulle ha ut. Han skulle förbättra den innan den blev en film. Vi får se vad det blir av. Ja, spännande. Jag vänder mig om ni som har varit på mässan här. Har ni sett något häftigt på mässan? Får vi höra? Ja, det var svaret. Absolut! Ska han supa på den där nu? Och vi hade ingen aning. Jag har aldrig sett den. Titta vem som kommer där. Ja, grattis! Leva, ja må han leva. Ja må han leva ut i hö. Vi har sett hur du har gjort och då gör vi likadant. Vi har ingen gitarr för den vet inte vi hur den funkar. Nej. Vi har inte satt batteri i vår gitarr så den spelar inte. Det är något fel på vår gitarr. Kan det åka? Ja, det får bli det i så fall. Vi har inte. Jo, men det är det som var inte. Det är det. Har det hänt något roligt på din dag idag? Jag bryter upp i käpparna så sånt. Ja. Nej, men det är ju men det. Jag vet inte om det är fint, men det är för lite tid på det. Det är bara det. Ja. Men det skulle ju ordnas. Ja, jag har precis fixat gasol och batteri. Var det också? Nej, inte till mig, men tid. Ja, tid, ja. Jag fixar det. Jag får jobba på det lite. Ja. Ja, men slå den ner. Men det är fördelen är att de stänger musiken. Och vad gör du då? Stänger du dina böcker istället till dem eller? Nej, det gjorde jag. Jag tänkte. Ja, det gjorde jag. Nej, men jag tänkte så här. Nu är alla fulla så nu kan jag ta dubbelt betalt. Ja. Men de gick ju fler vägen. Nej, annars kommer de bli så där halvrullande så här. Ja, vi köper en bok. Ja, visst, kan du ge dem en Aftonbladet som var på igår. Stanna denna liven för den här gången. Vi skulle ha på en timme och vi har hållit på lite till. Ja. Men det bjuder vi på. Ja. Och nu ska vi, jag tänker vi avslutar väl allihopa och sjunger för Tobbe va? Ja. Vad tycker ni då? Ja, naturligtvis. Ja. Vad menar du? Ja, må han leva. Ja, må han leva. Ja, må han leva ut i 100 år. Visst ska han leva, ja visst ska han leva, ja visst ska han leva ut i 100 år. Ett fyrfaldigt leve för Tobbe, han lever! Hurra, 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 hurra! Tack ska ni ha, tack ska ni ha, tack ska ni ha. Ja, känns som man är i Spanien. Ja, det är härligt. Det är verkligen ljummet. Ska vi sitta här utanför vår hus? Sitta här utanför vår husbil och njuta. Japp. Denna härliga. Det är så härligt. Vi har varit på live hos Livet på utanpå scenen.
Peter och Linda. Träffat många youtubers. Ja, youtubers och instagrammare. Instagram-vänner, ja. Ja. Nej, vad trevligt. Sitter vi här. Och här alltså det är så mycket folk ute i rörelse ikväll. Sen är det ju dans. Det är dans, sen är det oktoberfest. Oktoberfest, ja, vi var på oktoberfesten igår. Så ikväll ska vi bara sitta här och mjuta. Jag håller på att försöka öppna den här. Så, nu kommer jag på det. Fina det, lampor var fram. Japp, jag kommer den igång så. Kör lite gumpa ikväll. Ja. Så. Gott på det, Bing. Gott. Lite där. Men det bjuder vi på.